Jag sitter ner på berget och ser ut över havet. En solskinsdag i ferien min. I sommer ska jag surfa, stå på vanski och bada. Ja, den ferien tror jag blir fin. Vad gör man bra att inte stupt ut i där? Men det gick då bra. Med alla sina vänner ombord. Det kryr av jenter där i genomsiktiga bluser. Som Andersen blev känt med i fjol. Jag tittar på jenter, jag har solbrillor på. Så ingen riktigt ser vad jag ser.